Börjar närma sig idolfinal. De är fem kvar. Vi hörde nyss Molly Petron Hammar och det kändes som, även om jag inte så långt hår nu för tiden, så kändes som det ställde sig så här. Men du sjunger ju fantastiskt. Du har en grym pipa. Ja. Var kommer den ifrån, Molly? Och välkommen hit. Tack. Ja, jag vet inte var jag ska börja nästan. Nej, men var kommer den ifrån? Ja. Det vet jag inte. Men tack så mycket. Ja, men, har du en mamma som liksom sjunger i duschen eller? Ja, men båda mina föräldrar är jazzmusiker. Mm. Så det, jag har ju vuxit upp med liksom musik. Och sen har jag gått på sångskola också. Så ja, jag har väl hållit på med musik hela livet kan man säga. Mm. Mm. När kände du, kommer du ihåg när du var när du kände att jag kan trycka till här, jag kan bara så som man kan höra solsångerskor göra sådär, bara behärska det och trycka och... Nej. Ja. Har du alltid gjort så? Har du alltid bara tagit i sådär? Nej, men alltså det var väl kanske när jag lyssnade väldigt mycket på radio när jag var liten. Och sen så lyssnade jag på Westlife då, så sjöng jag med. Och så märkte jag att jag kunde ta den här höga tonen som Delta Goodrem. Det var när hon var, jag vet inte, kom inte ihåg. Vet inte. Ja. Men det var liksom en riktigt hög ton och då var jag riktigt stolt över att jag kunde ta den. Ja. Hur har den här idolresan förändrat dig? Den är inte färdig än. Nej, det är det inte. Alltså det här är ju, det är väldigt speciellt. Jag har aldrig fått liksom riktig kritik över min sång och det har jag bara fått nu att folk tycker att jag skriker liksom. Och det är bara så här, det är väldigt nytt. Men samtidigt tycker jag att jag har behållit mig själv. Alltså jag är mig själv hela vägen liksom. Och det är kul att pröva på något nytt. Det är inte så det blir. Alltså, du har varit hyllad ända fram och sen gjorde du ett mindre bra framträdande som du kanske tyckte själv också. Och då fick du kritik, då kastade sig folk över. Det kanske jämnar ut sig lite. Ja, eller jag... Man säger alltså, att om de hyllar dig hela tiden, så det ska du inte få några röster runt så. Ja, det kan ju vara taktiskt. Tror de att du är klar. Nej, jag vet inte. Nej, men jag vet inte. Det kan man ju spekulera om, jag vet inte. Men... Pratar ni om sånt där sinsemellan? Sånt där, ja, och lite... Och juryn sa vad det betyder i röstandet. Och... Fast inte så mycket. Man blir arg på Alexander så röstar man för att man tycker synd om. Nej, jag var tyst Anders. Ja. Nej, men, jo, men inte så mycket som man kunde göra. Alltså vi är väldigt unga. Så det är klart att det är lite mycket så här, ja, men gud tänker det så. Men det är väldigt skönt för vi är väldigt så här, jordnära allihopa tycker jag. Mm. Linköping på fredag. Mm. Vad är det för i kategori musik som ni ska sjunga då? Jag ska sjunga väldigt blandat. Det är väl så här att vi ska sjunga lite genombrottslåtar. Två låtar jag ska sjunga. Och jag ska sjunga då Mamma Knows Best med Jessie J som är på plats. Och sen ska jag sjunga Listen med Beyoncé. Så det är lite blandat. Det är läskigt. Det är läskigt. Sjunga för någon som är på plats. Ja. Hur tänker du där? Du bara tittar ut i luften och så... Ja, precis. Nej, men alltså... Det är kul. Jag tycker det är en sjukt bra låt, så varför ska jag inte sjunga den? Liksom? Det ska bli skitkul. Mm. Hur kommer det gå då? Oj, jag hatar sådana frågor. Det kommer gå bra. Ja. Hur är det med Robin? Han hade lunginflammation. Ja, det har han. Ja. Det är jättesynd med honom. Man vill bara att han ska är det det, eller är det skönt att han kanske nej, inte... Nej, inte så. Det är synd med honom. Ja, det är synd med honom på riktigt. Ja. Ja, du får hälsa honom så mycket och stort lycka till i Linköping. Ja. Vem ska du rösta på? Vi röstar alltid på Molly. Ja. Vi röstar alltid på den som är här den här veckan, men det tycker vi är solidariskt. Det är som barn säger, vi röstar på alla, vi betalar ju min lön tillbaka. Mm. Vi är fyran som lever. Ja. Hälsa alla, lycka till. Och vi ses kanske igen, man vet aldrig. Mm.